Du då, vi som ska göra duetten nu då. Ja. Ja, hur känns det? Det känns bra, men på andra sidan lite pirrigt. Lite pirrigt. Du då? Jo, jag ska... Eller? Trumma, ja. Ja, de säger det. Mm. Ja, så vi har bra på bra ljud nu då. Men får bra ljud att det ska funka också. Ja. Det är ju det huvudsakliga. Eller? Ja. Jag vet att jag sjunger första versen, va? Ja. Och då andra. Tänk så här, vi får möjlighet att spela, ja. Ser det så? Mm. Ja, då kommer vi sen. Japp. Yep.